이 금액은 뭔가요? Vad avser det här beloppet? 저는 레어, 미디움, 웰던으로 주세요. Jag skulle vilja ha den blodig, medium, välstekt. Tack. 제 예약을 수정할 수 있나요? Kan jag ändra min bokning? 이건 TV예요. Här är det Riksen. 실례합니다. Ursäkta mig. 저는 현지 요리를 먹고 싶어요. Jag skulle vilja prova en lokal maträtt. 채식주의자, 어린이 메뉴가 있나요? Finns det någon vegetarisk barnmeny? Vad avser det här beloppet? Jag skulle vilja ha den blodig, medium, välstekt. Tack. Kan jag ändra min bokning? Här är Riksen. Ursäkta mig. Jag skulle vilja prova en lokal maträtt. Finns det någon vegetarisk barnmeny? 광천수로 주세요. En mineralvatten, tack. 소스 없이 요리해 주시겠어요? Kan ni laga till den utan sås? 저는 와인 한 잔 주세요. Jag skulle vilja ha ett glas vin, tack. 영수증 주세요. Kan jag få kvittot? 각각 계산해 주시겠어요? Kan ni dela upp notan? 맥주는 어떤 거 있으세요? Vilka ölsorter har ni? 두 명 자리 부탁합니다. Ett bord för två, tack. En mineralvatten, tack. Kan ni laga till den utan sås? Jag skulle vilja ha ett glas vin, tack. Kan jag få kvittot? Kan ni dela upp notan? Vilka ölsorter har ni? Ett bord för två, tack. Kolla då, säger jag. En burk cola, tack. 청량 음료는 어떤 걸로 하시겠어요? Vilka läskedrycker har ni? 이 요리는 무엇으로 만들어졌나요? Vad är denna rätt gjord på? 신용카드 받으세요? Accepterar ni kreditkort? 저는 그녀, 그들과 같은 걸로 주세요. Jag tar samma som henne, honom, dem. 깨끗한 포크, 나이프, 숟가락, 접시를 갖다 주시겠어요? Kan ni ge mig en ren gaffel, kniv, sked, tallrik? 세트 메뉴가 있나요? Har ni en fast meny? En burk cola, tack. Vilka läskedrycker har ni? Vad är denna rätt gjord på? Accepterar ni kreditkort? Jag tar samma som henne, honom, dem. Kan ni ge mig en ren gaffel, kniv, sked, tallrik? Har ni en fast meny? 서비스가 포함되나요? Ingår servicen? 커피, 따뜻한 차를 주세요. Jag skulle vilja ha kaffe, varm te. 금연 테이블로 주세요. Ett bord för icke-rökare, tack. 주문할게요. Kan jag beställa? 화장실은 어디예요? Var är toaletten? 준비하는데 오래 걸리나요?
tar den lång tid att förbereda. 빵 좀 더 주세요. Lite mer bröd, tack. Ingår servicen? Jag skulle vilja ha kaffe, varmt te. Ett bord för icke-rökare, tack. Kan jag beställa? Var är toaletten? Tar den lång tid att förbereda? Lite mer bröd, tack. 제가 예약을 했는데요. 제 이름은 Jag har en bokning. Jag heter 제 예약을 수정할 수 있나요? Kan jag ändra min bokning? 저는 레어, 미디움, 웰던으로 주세요. Jag skulle vilja ha den blodig, medium, välstekt. Tack. 채식주의자, 어린이 메뉴가 있나요? Finns det någon vegetarisk barnmeny? 실례합니다. Ursäkta mig. 있나요? Har ni? 병맥주예요, 생맥주예요. Är det på flaska eller fat? Jag har en bokning. Jag heter. Kan jag ändra min bokning? Jag skulle vilja ha den blodig, medium, välstekt. Tack. Finns det någon vegetarisk barnmeny? Ursäkta mig. Har ni? Är det på flaska eller fat? 이 안에 뭐가 들었어요? Vad innehåller detta? 소스 없이 요리해 주시겠어요? Kan ni laga till den utan sås? 거스름돈은 됐어요. Behåll växeln. 그 메뉴를 가져다 주세요. Kan ni ge mig menyn, tack? 죄송하지만 착오가 있네요. 저는 이걸 주문하지 않았어요. 저는 을를 주문했어요. Jag beställde inte det här. Jag beställde. 한 잔 주세요. En flaska av denna, tack. 감사합니다. 모든 게 완벽했어요. Tack. Allt var perfekt. Vad innehåller detta? Kan ni laga till den utan sås? Behåll växeln. Kan ni ge mig menyn, tack? Jag beställde inte det här. Jag beställde. En flaska av denna, tack. Tack. Allt var perfekt. 오늘 밤 두 명 자리를 예약하고 싶은데요. Jag skulle vilja boka ett bord för två ikväll. 저는 현지 요리를 먹고 싶어요. Jag skulle vilja prova en lokal maträtt. 이건 TV예요. Här är Riksen. 저는 와인 한 잔 주세요. Jag skulle vilja ha ett glas vin, tack. 계산서 주시겠어요? Notan, tack. 대기 시간은 어느 정도예요? Hur lång är väntetiden? 주문할게요. 전 주세요. Jag är redo att beställa. Jag tar. Jag skulle vilja boka ett bord för två ikväll. Jag skulle vilja prova en lokal maträtt. Här är dricksen. Jag skulle vilja ha ett glas vin, tack.
Notan tack. Hur lång är väntetiden? Jag är redo att beställa. Jag tar. 밖에 앉을 수 있나요? Är det möjligt att sitta ute? 영수증 주세요. Kan jag få kvittot? 뭘 추천하시겠어요? Vad skulle ni rekommendera för mig? 광천수로 주세요. En mineralvatten, tack. 예약할 수 있나요? Kan jag göra en bokning? 와인 목록 좀 볼 수 있을까요? Kan jag få se vinlistan, tack. 이 금액은 뭔가요? Vad avser det här beloppet? Är det möjligt att sitta ute? Kan jag få kvittot? Vad skulle ni rekommendera för mig? En mineralvatten, tack. Kan jag göra en bokning? Kan jag få se vinlistan, tack. Vad avser det här beloppet?